Det här är min stora rabatt i söderläge. Och den har stått här i ungefär 10-15 år. Och jag måste väl erkänna att de sista 5 åren så har jag inte gjort så mycket vid den. Det betyder att vissa växter har trängt ut andra. Jag har skapat den som en rabatt som ska vara tålig. Och alla växterna här måste ha lite vassa armbågar just för att kunna konkurrera med varandra. Men även en sådan rabatt måste man ibland göra om. Och i år är det dags för en rejäl makeover. En av de mest dominerande växterna i den här rabatten är blodormrot, som är alltså en släkting till ormroten. Och jag har 3 stycken plantor i 3 olika färger. Jag tycker de är jättefina och de blommar från juli till frosten tar de någon gång i oktober. Så det är en väldigt långblommande och tacksam perenn. Men den har också vuxit enormt kraftigt och tar jättestor plats i den här rabatten. Så att alla 3 kommer att få stryka lite grann på foten för att jag ska få plats med nya växter. En av de vackraste växterna i den här rabatten är rosenflocken, som blommar i rosa lila i juli, augusti, september. Men nu har gått över till sina bruna fröställningar. Den perenn som blommar senast på säsongen i den här rabatten är den här höstrudbäckan, som verkligen lyser upp med sina gula färger i augusti, september och en bit in i oktober. Normala somrar så är vippvallmon en av praktpjäserna. Den blir närmare 3 meter hög och har ett enormt vackert bladverk. Men i år har sommartorkan tagit ut sin rep och den ser inte så rolig ut. Men den kommer naturligtvis tillbaka nästa år. Hörnet på den här rabatten ska vara en riktigt sån här utropstecken i form av ett jättevacker jättetåte som heter Transparent. Det är bara det att någon av grannens katter har fått för sig att det är jätteskönt att ligga i den här plantan. Så i år är den alldeles tilltryckt och konstig och gör inte alls någon snyggt intryck i hörnet här. Så att jag kommer gräva upp den och plantera den på något annat ställe i rabatten. Jag har också en vedartad växt i den här rabatten. Och det är det här trädet som är en blomsterkornell med namnet Venus. Den blommar underbart i maj, juni. Ja, det tog 20 minuter men nu är den uppe. Anledningen varför den här rudbeckan står längst bak i rabatten och det är att den välter så lätt, man har kunnat stötta sig på den här blodormroten. Och när jag tar bort den så välter den ut och därför kommer jag att faktiskt binda upp den så att jag ser vad jag har den nu när jag ska planera rabatten. Och så ska jag bli lite bättre att binda upp plantorna på våren så att de står på sin plats och inte välter hit och dit. Stället där den rosa och den cerisfärgade blodormen möter sig. Om jag nu ska sälja dem eller plantera om dem på något annat ställe så vill jag gärna veta vilken som är vilken. Så här har jag den rosa. De växer liksom in i vårt annat så det är minsann inte så lätt. Och de har rötterna ganska ytligt, väldigt köttiga rötter som liksom tar sig in genom de andra perennerna. Så det var verkligen på tiden att jag tog tur med den här, annars är jag rädd att den hade kvävt allting annat i den här rabatten. Ja, nu är det enorm skillnad. Framförallt har jag tagit bort kopiösa mängder av blodomroten. Jag har lämnat en lite större rugge av den ljusrosa för jag tycker den är den allra finaste. Och den är inte riktigt så aggressiv som de röda och cerise. Jag har
blivit av med lite flox. Jag trodde jag skulle ha två plantor, nu är det bara en planta kvar. Den mår inte så bra för den har stått i skugga jättemycket. Jag har grävt bort nästan all daggkåpa. Jag har lämnat lite grann längst fram. Jag ska fundera på hur jag ska göra med den, om jag ska ha daggkåpan kvar på ett ställe, jag tror det. Jag hittade också en parent solros som hade smusslat sig in längst bak, och den har jag försökt dra upp så mycket som möjligt av eftersom den är en väldigt aggressiv spridare. Och jag hittade en kransveronika som jag hade glömt bort. Den ska däremot få kvar, stå kvar, och jag tror också att den ska få sällskap av ytterligare någon planta, för det är en fin parent som blommar precis efter midsommar. Varför gör jag då den här stora omgörningen just nu, sent på hösten? Jo, därför att perennerna är på väg mot sitt slut. De har gjort sitt för säsongen, kraften börjar gå ner i rötterna. Och de växter som jag ska plantera nytt, de kommer ta sig allra bäst nu. Jorden är fuktig, men de kommer fortfarande hinna rota sig innan vintern. Och dessutom när våren sen kommer, så kommer omgörningen inte att synas så mycket. Just nu ser det förfärligt ut. De här uppbindningarna jag har gjort, de är ju bara för att jag ska se var plantorna är, så att det inte ska bara ligga överallt. Det är verkligen inga snidiga uppbindningar, utan det är bara precis för att hålla ihop plantorna och se var de nya plantorna går in. För nu börjar ju det roliga. Nu har jag rensat bort och nu ska jag få börja sätta in nya plantor. Jag har en del i min egen trädgård som ska gräva upp och flytta hit, som inte mår så bra där de står just nu. Eller rättare sagt, kan jag se ännu bättre i den här rabatten. En talictrum, en ruta, och den heter Elin. Och det är en väldigt hög, stabil och fin sort. Väldigt vackra blommor, framtagen av en svensk som heter Rune Bengtsson på Alnarp. Och den ska få plats i min nygamla rabatt. Där har jag en av mina favoritperenner, Silverax. Och den blommar riktigt sent på hösten, vanligen sådär i september och oktober. Men hos mig står den väldigt skuggigt på norrsidan, så den orkar nästan inte blomma. Ibland kommer den i november och då hinner ibland frosten ta den innan den blommar, och det är ju jättesynd. Dessutom har jag för mig att den ska ha lite mörkare bladverk än vad den här har. Den har ju ganska grönt bladverk, och det tror jag kan bero på att den står alldeles för skuggigt. Jag hoppas att bladen ska bli mörkare, nästan lite purpurfärgade, om de får komma fram till framsidan och min solbelysta rabatt där. Ska försöka få plantan att komma på samma nivå som det var i den gamla rabatten, så att den inte kvävs. Och så myllar jag in en massa god kompost här till den. Kan ge ännu kanske en giva kompost till våren här. Men man behöver inte gödsla perenner så mycket. Nu har jag satt in min Elin, min ruta, och jag har planterat in en liten bit av det här vackra gräset, jättetårten, har jag planterat tillbaka. Och nu var det Silveraxets tur här. Jag har några hål till, så att det får bli ett besök på plantskolan innan jag är helt färdig med den här rabatten. Det viktigaste när man gör en perennrabatt är faktiskt att placera ut krukorna. Först har man en tanke vid ritbordet eller planeringen, sen har man en tanke på plantskolan. Men det är ändå när man kommer hem och sätter ut plantorna i rabatten som man kan justera avstånd
och så man också kan se om växterna verkligen passar mot varandra. Jag såg precis här nu att den här vackra rutan, palikturen som jag har köpt, den placerar jag precis in till den vita floxen. Det betyder att jag har två vitblommande växter precis bredvid varandra. Men det blev inte riktigt som jag hade tänkt, utan jag får den flytta en gång till. Och sen har jag satt in det gamla molinian, jättetåten, transparent mitt i rabatten. Och då kunde jag inte sätta det andra gräset precis in till där den diamantröret jag hade köpt, för det passade inte alls. Så man får liksom mixtra och trixa, och sen så inser jag att jag kanske saknar någon liten lägre perenn där borta, så att jag får komplettera ytterligare, eller så får jag gå runt i min egen trädgård och se om jag hittar någonting som kan platsa precis där. Men det är ju det här roliga är, inte för jag är helt nöjd så börjar jag gräva ner växterna. Ni kanske såg också att jag tog upp några växter ur en plasttunna. De var lite torra när jag köpte dem, så då sätter jag dem och så de får stå en halvtimme, en timme och suga till sig vatten, så att alla plantorna verkligen är saftspända innan jag gräver ner dem. Det är svårt att vattna upp dem när de väl sitter på plats. Det är mycket lättare att göra det innan planteringen. Sen vattnar jag naturligtvis en gång efter jag har planterat också. Jag justerar den här lite grann till, fram lite. Och sen gör jag små markeringar så här med krukan genom att snurra den bara ett par varv så här. Och så ser jag då vad jag ska gräva. Man brukar räkna 30-30 på mindre perenner, alltså centrumavstånd 30 cm. Stämmer väl ungefär här. Har man stora perenner så kan det vara upp till en meters avstånd. Och har man pyttesmå sukkulenter och sånt så kan det vara mindre. Sen är det också frågan om man tänker sätta lökar i sin rabatt. Då ska man lämna lite utrymme för det. Och man behöver inte gräva så ett jättestort hål. Det viktiga är att man har en bra jord. Nu la jag ju till en massa kompost i rabatten. Så därför har jag kompost här, så att det är en fin jord. Den här höstöget, det har stått länge i krukan. Det kan man se på den här tjocka rotmassan som är under till här. Och för att rötterna ska inte fastna i sitt hål, utan att ge sig ut på jakt efter gosig jord, så skär jag genom rotmassan här med min jordkniv. Och så kan man vrida ut lite grann. Har man delat på rötterna. Det ska stå på samma djup som i plantskolan, därmed kan man ta bort om det är lite sånt här ogräs och sånt som har växt i ytan. Och så fyller man på med jord. Och trycker till. Så, nu är jag klar med planteringen. Och det känns så himla skönt att verkligen ha satt det sista av rabatten. Den är inte så här jättestilig just nu, men jag kan liksom riktigt ana hur det kommer att bli nästa år när allt liksom får komma upp från början och väva ihop sig på ett snyggt sätt. Den här rabatten är ju en sensommarrabatt, så det är inte tänkt att den ska vara fin hela året. På våren har jag massor av vårlökar som tar fokus från rabatten till andra delar av trädgården. Och sen i juni, ja men då börjar denna så smått komma igång, och framåt midsommar då är detta en vacker grön fond för att sen börja blomma i juli, augusti, september. Och faktiskt vara snygg ända in i oktober, november med prydnadsgräsen som jag har köpt till nu här, så kommer den också ha ett vintervärde. För det är så himla kul. Och sen är det spännande att följa, för någonting kommer kanske gå bort, någonting kommer bli ännu bättre än vad jag hade räknat med. Och någonting kanske inte blir så bra, och då kan jag göra om lite till nästa höst igen. Det är ju det himla roliga med perennvatten. Så nu ska jag bara plocka ihop. Varje planta ska få en kanna vatten, alltså 10 liter vatten till varje ny planta. Och det gäller även de som jag har flyttat från andra delar av trädgården. Och sen ska jag refsa upp lite snyggt här framför på gräset, så att jag får det är riktigt stiligt och fint. Gillar du den här filmen, då har jag massor av fler filmer på YouTube som du kan ta del av. Det är bara att söka på Eva Robild så hittar du min kanal. Och tycker du riktigt mycket om den, så får du gärna trycka på den här lilla knappen som heter prenumerera. Jag siktar på att få 1000 följare nästa år, och varje liten tryck gör skillnad. Så tack för det.